Hej och välkomna igen till vardagsprepping. Vi är på väg mot vårat mål. Vi har varit och tittat på ett härligt torn på Stockholm läns högsta naturliga punkt. Jag tänkte, i det här avsnittet kommer det bli lite klipp hit och dit, men tanken som jag hade när vi gick ut, när jag packade idag, var att där ska du bada, Maxi. Nej, men när vi var ute och gick på Sörmlandsleden för några år sedan så bar jag med en mängder av vatten. Just för att vi höll oss kring Mälaren. Det var bräckt vatten där vi var. Och nu har jag tröttnat på att bära massa vatten för det blir så otroligt tungt. Så idag har vi faktiskt bara med oss 2 liter vatten. Och alla som vet, som har hängt med innan, vet ju att det räcker ju inte för mig och Maxi, inte ens halva dagen. Men stället vi ska till är en sjö. Och därför tänker jag nu låta Sojerfiltret jobba hårt. Så hoppas det funkar. Jag tog inte med mig Grail. För att även om det är smidigt. Va? Vad tog du inte? Grail. Varför då? För den är för tung. Just det, då fick ni reda på anledningen. Och den här, ja, våra ryggsäckar är rätt fulla. Maxi håller på och utvärderar min ursprungliga bug out bag som jag byggde när jag var en bug out prepper. Nu har jag lärt mig lite mer om det. Men de är fullastade och ganska tunga. Jag kör min snackpack rocket pack. Den är knökfull. Maxis tror jag nu då ligger på 45 liter och den är också helt full. Men han ser mest med tyggrejer och sådär. Så vi får väl ha det här avsnittet som ett litet kolla hur det är att leva som man lär. Gå långt. Eller långt. Gå länge i alla fall. För en 15-åring som inte brukar vara ute och vandra. Och verkligen leva på naturens villkor. Vi får se hur det blir. Det är spännande. Och om ni aldrig ser den här videon så beror det på att vi törstade ihjäl. Nej, det ordnar sig nog. Häng med! Vi har ju faktiskt tagit med oss vatten, 1,5 liter, men jag tänker att det är mycket godare att dricka än vad det här. Det här smakar inget, men det där smakar lite. Jag vet inte vad man ska säga, men det smakar någonting. Så vi tänkte att vi kör lite sjövatten filtrerat till middag. Vill du att jag ska hjälpa dig? Nej. Och nackdelen kan jag tycker med Sojers, det är skitbra, det är jättebra. Men om man använder en flaska så här, så ser ni att Maxi behöver korka upp den hela tiden. Det går ju såklart att skära av botten på flaskan och ha vattnet, då kommer det ju använda gravitationskraften för att filtrera. Men just nu så pressar ju Maxi igenom det. Och då behöver man, det bildas ju liksom vakuum i flaskan då. Så att det är det enda jag tycker. Men det är ganska logiskt att det är så också samtidigt. Hur mycket behövde du? 600 ml alltså, så för båda. För båda, okej. Okay. Då behöver vi nog hämta en gång till. Eller kanske det blir precis tillräckligt. Det är ju, nej det är bara 0,5 liter i den där flaskan. Jag kan gå och hämta lite mer. Hur är det här 300 ml? Jag kan inte ha 0,5 liter så här. Ah, 500 ml. Jag kan hämta. Ja, man kan se att det blir en vortex, du. Ser du? Mm. Ah.
sådär. Snyggt. Och så kan vi smaka en gång till. Nej, det smakar fortfarande inte bra. Man vill smaka någonting. Men det är ju liksom, det är inte rengjort klorerat vatten. Men häll inte ut det, vi kommer få dricka det där ändå. Det är helt otroligt skönt att vara ute. Och det här är en toppen dag. Än så länge. Det blir nog mycket bättre. Vi har liksom bra sällskap. Ja, var är då? Fantastisk natur. Nära till sjön. Vilket innebär att jag kan faktiskt dricka hur mycket vatten som helst. Nu har det gått så pass lång tid så nu är jag säker på att vi kan dricka det här om vi bara filtrerar det. Hoppas vi bara att vi får vara själva. Ikväll. Eller att det inte kommer några party poopers eller partyprissar. Jag var orolig i början att jag inte hade tagit med mig tillräckligt med vatten, eftersom det hade jag inte. Så jag är otroligt glad över att det här funkar. Jag vet ju att det ska funka. Det är inga konstigheter. Men ändå, innan man väl börjar använda grejerna, återigen det i prepping som vi så ofta pratar om. Det är så viktigt att använda grejerna, för dels för att lära sig hur de funkar. Och dels för att faktiskt börja lita på sakerna. Ni får jättegärna fortsätta sprida vardagsprepping. Ni får väldigt gärna fortsätta likea och kommentera. Det är det som gör det roligt. Men tills vi ses nästa gång. Ut i skogen med er. Ta det lugnt. Och glöm inte vattnet. Hej då!